Karlsson. Living Karlsson. Och det är turen i mål. Ah, missar han den, Heinerö. Karlsson. Så spelar man lågt och pucken nu i mål. Ja, då får Heinerö in pucken. Och Viktor Andersson trycker upp sin lagkamrat i planket. Och kan då till slut få fira det här 3-3-målet för Södertälje.